glädje, alla sjunger glädjens lov. Jorden var så vacker och vänner, tro, hopp och kärlek håller mot. Alla vänner får bli som bröder, alla sjunger glädjens lov. Ibland har man flera kompisar. Helt plötsligt har man inga alls. Man känner sig utanför, ensam, ledsen och annorlunda. Varför? Är det för kläderna? Eller för man är tjock eller smal? Kort eller lång? Varför? Visst finns det plats för några till. Betraktar rymden skärmönster. Tänk på vad man kommer av sig när man ska sjunga den möntan. På mäla för. Ja, hur ska man gå? Panik, va? Det är bara att hänga på. Jag tror inte det. Det kommer inte så bra. Det är så många som kommer att komma av sig där överhuvudtaget. Det är ju verkligen bara liksom skolklasser. Nej, vad du skulle göra? Ja, vi får väl veta av samma dag sen, någon gång i maj. Jag vet inte om det är slut på morgonen. Men det där, ett rop, ja. Ska de också sitta hela tiden, eller? Nej, de uppträder så att de är bättre att sitta här och ha vasen så. Det är en sån här liten detalj som är bättre. Precis som Lena då som ska. Kan man ha så. Så var vi framme vid dagarna före mötesplats strängdes, före den stora festen. Mälarforum, som är en stor inomhusarena, var den givna platsen där alla skulle få rum. Hur skulle den kunna förvandlas från en öde hall till en varmt välkomnande spelplats? Förutom de 400 flyktingarna som var hedersgäster så skulle det få plats med över 3000 elever och förskolebarn. Plus alla intresserade föräldrar, släkt och vänner. Alla vi som var med i arbetsgruppen var nedslitna av allt arbete med att informera, inspirera, muntra upp och kolla. Och skaffa sponsorer som kunde hjälpa till med att ge varor och tjänster. Borde vi inte insett från början det vanvettiga, det omöjliga i att samla alla kommunens barn och ungdomar? Men nu var det för sent. Kallsvetten och våndan, det var priset vi fick betala för engagemanget som bara växte och växte på skolorna. Vi upprepade ofta Tegnérs strof. Det är bättre lyst till en sträng som brast än att aldrig spänna en båge. Det fanns ingen möjlighet att samla alla 1500 elever och förskolebarn till en gemensam repetition.
Allt måste fungera direkt. 30 programpunkter under 3 timmar. Hur skulle vi lösa ordningsföljden av alla programmen så det kunde bli en helhetsupplevelse? Hur skulle vi lösa scenbyten där över 200 elever snabbt skulle in på scenen och sen återgå till sina platser medan nästa grupp intog scenen? Det fanns många möjligheter att något skulle gå på tok. Tänker de kan stå bra, de står ju bra som de gör nu. Ja, gör de. Och ramar in det hela och folk kan faktiskt gå den vägen. Teknikerna på ljus och ljud förberedde sig på en tuff match. Elever på högstadiet skulle vara värdar för de anländande grupperna. Hur skulle de klara det efter bara några genomgångar? Vi hade inte kunnat drömma om denna enorma anslutning. Fler och fler kom till och ville vara med. Och ingen ville stryka i program som redan var färdiga. Bespisningspersonalen från alla skolorna ställde upp och jobbade på Mälarforum och matutdelningen. Transporterna löstes genom ett otroligt pusslande med tider inom ordinarie busssystem. Det systemet skulle i sin tur kraffa med taxiskjutsar. En skola kom med båt och en annan kom med traktorer och skrindor. Militärer och bilkorister hjälpte till med bussar och extra bilar. Pensionärsföreningarna hade olika funktionärsuppgifter. Skolledare och lärare fick lägga om scheman och hjälpa till så att allt skulle klaffa. Musikkårer och musikgrupper skulle vara med och spela genom stan.